Det finns många yrken. Man kan vara doktor eller polis. Man kan vara frisör eller fiskare. Man kan vara sotare eller sjuksyster. Nu kommer en sång om en sockerbagare. En sockerbagare. En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänga julgransaker och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll, ja då kan du få. Men är du stygg, ja så får du gå.